som många företag så har vi har sett problem, vi har handskats med dem på varierande sätt. Men nu har vi systematiskt fått ett sätt att lista upp våra problem och ta itu med dem och liksom komma över de hinder som vi har på vägen. Vi har arbetat med ständiga förbättringar under många år på olika sätt, men det är först nu som vi faktiskt kan se att vi liksom har en kontinuitet i det. Det ligger som en naturlig del av det vi arbetar med. När man börjar se förändringarna så börjar man se det positiva i personalens engagerande. Och jag har fått hört att det var väldigt bra att man samlade samtliga montörer inför varje artikel, att man gick igenom. För här kunde man ju hitta små idéer som vissa personer hade och tog med sig då, så att vi testade i experiment. Så valde vi ut då det som vi tyckte var bäst. Och sen så följde vi det vidare med videofilm och såna här saker. Så att jag har fått hört att det har varit väldigt positivt. Alla är väldigt nöjda och engagerade. Vi har varit ett antal från vårat företag. Dels så får du då jobba upp lite gruppdynamik inom det egna bolaget. Men sen får man också höra spännande historier, exempel. Och också i och med att det är flera tillfällen med arbetsuppgifter emellan. Från de andra företagen. Och vilket också ger aha-upplevelser i att just vårat företag har inte unika problem. Utan alla företag slåss med ungefär samma. Ja, olika produkter, men fortfarande samma frågeställningar.